Tjena, hallå. Jag har varit lite stor i käften, va? Sagt på Facebook att jag ska äta lite surströmning och laga en liten film eller så där, va? Och jag tänkte jag får ta det på svenska kanske. För att man måste kanske dra in den här svenska nationalkänslan på något sätt, tror jag, för att äta de här grejerna. Okej, nu kör vi. Kör nu. Det här smakar ju säkert jättebra. Åh. Aj. Ja, det var inte så illa som jag hade trodd att det skulle vara. Ja. Det är ju inte mat. Det här har varit dött länge. Det luktar precis som... Jag vet inte. Men i hällefiskens namn. Vad är detta? Det är ju inte mat. Hur kan ni äta det här, svenskar? Sista försök. Jag tror jag är ganska tuff, men det var jag inte. Det värsta skiten jag smakat i hela mitt liv. Insekterna tycker om det i alla fall. Okej, ni är fria. Iväg med er. Frihet! Du här? Det här är väl gott, väl? Den skiter faktiskt grygg. Lukten går inte bort.